Är det till mig? Ja, okej. Hallå, Walter Kurtsson här. Hallå Walter, Mattias här från Kundkraft. Tja Matte, läget? Tjena. Det är bra, själv. Är det bra? Ja, jag har varit ute och slängt sopor. Ja. Oj, hur är det med sopsorteringen? Glas, kan man slänga det i vanliga konsumkassar? Ja, det är ju inte mitt område om man säger då. Ja, hej! Jag Jag tror du ringde från Kundkraft. Vad sysslar du med? Vad är du? Jobbar du kvar? Vad sa du? Jobbar du kvar? Är du kvar på firman? Ja, men är kvar. Ja. Ja, ja, det är bra. Känner du till Kundkraft någonting? Ja, jag var inne någon kille här i Gandeskynke sånt här, vet, och fråga om hur det låg till. Han hade några så här vitaminer och grejer man skulle ta. Det var något sånt här näringstillskott. Är det sånt du håller på med? Sån här? Nej. Utan vi jobbar ju med att sänka elpriserna i Sverige då. Och sänka priserna? Ja, på elpriserna då. Jag sa på elverket? Ja, ja, men det här kör vi med lyset tänt dygnet runt, vet. Ja. Ja, visst. Jag tänkte på, jag har ju aktier i Vattenfall. Okej. Och då tänker jag så här, om jag då har tänt och låter tvn stå på och allting, så blir väl då drar det lite mer ström och då kanske man får utdelning någon gång. Ja, vad har du för alternativ då? Har du då, är det turbinverksamheten eller är det små? Alltså, vi försöker gå ihop så många elkonsumenter som möjligt då. Ja, det är som ett kooperativ alltså. Ja. Att man tillsammans står man i en ring och kanske hjälps till så att man får ner priset. Ja, precis, ungefär så. Ja, hur lågt kan man gå egentligen? Ja, alltså, vi har ju lyckats med att komma 53% under marknadspriset då, de här 14 åren vi har funnits. 15%? 5-10%. Oj, det är ju väldigt bra. Vad kan det röra sig i rena pengar om man säger så, för mig som konsument och som levnadskonstnär och allmänt otrevlig? Nej, men alltså, det är ju svårt att säga va? Jag har ju inte en aning om hur mycket du förbrukar så just nu. 1000 spänn kanske? 1000 spänn. Kan man säga 1000 kronor? Ja. Jag sitter och antecknar här så att vi inte missar någonting. För jag har ju otroligt svårt att komma ihåg. Jag har ju sådana här post-it-lappar överallt. Det ser okay. Folk som kommer in här, de undrar om det är något sånt här konstnärligt happenings. Något sånt här, du vet, man har ju sett sådana här kontorslandskap när de sätter upp post-it-lappar i sina fönster. Nej, ingenting som jag tänkt på. Nej, de gör ju som med olika färger. Det finns ju post-it i brandgult, grönt, blått. Och alla färger. Och sen kan man då ungefär som en pixlad bild. Ja. Vet du vad jag snackar om när jag säger? Går du väldigt, väldigt nära en, till exempel en pixlad bild, då ser du bara fyrkanter. Ja, precis. Om du tänker att de fyrkanter är post-it-lappar. Ja. Så ungefär ser hela mitt kontor ut här. Och mina fönster och allting. Och det som är, som folk tycker är väldigt intressant, det är att på alla lappar står det en anteckning. Så just nu har jag skrivit 1000 kronor i rabatt elpris. 1000 kronor i rabatt elpris, ja. Ja, som jag tänkte bara, det är ett överslag. Ibland går det överstyr. Så det är lite fint faktiskt. Ja. Hörde... Nej, men som sagt, alltså, vi försöker gå ihop så många som möjligt. Ja, det är ju alltid trevligt att träffas. På så vis då, få ett bättre elavtal. Va? Ja, var träffas vi då? Var kan man träffas någonstans? Är det då öppna platser eller? Ja, det är ju inte riktigt så vi fungerar, utan vi bjuder in alla Sveriges elbolag till en sån här förhandling då. Ja. Där vi då förhandlar åt våra medlemmar. Så det är ingenting som du behöver närvara vid om du vill bli medlem. Nej, jag tänkte bara om man ska behöva åka kanske till Arboga. Eller sånt. Ja, nej, det är ingen fara. Nej. Utan som sagt, vi förhandlar ju när det väl är dags då. Vi har jobbat oss ungefär 2 månader innan ert avtal har brutit. Okej. Och det är då ni får ta ställning till om ni vill ha våran hjälp eller inte. Ja, jag vill inte ha våran hjälp, då har man ju bara sett till oss och tackar nej då. Och då samtidigt hoppar man av medlemskapet. Ja, precis. Men hörde du, nu sitter jag i en rävsax. Ja. För jag har ju precis bundit mig, va? Med ett avtal här, silvertejp och kättingar och allting med sån här Houdini. Det är sån här Houdini-stol. Utbryta kungen. Och sitter helt låst och fast här tills han kommer in här, trollkarn, och låser upp ett avtal för just som jag sa till dig tidigare här när vi diskuterade med Vattenfall.
Okej. Så jag är uppbunden nu 48 månader. Och sen ska jag, släpps jag fri. Ingen silvertejp. Jag vill inte se en hänglås mer, va. Och då är jag fri på öppna marknaden. Och kan gå ut och så att säga ta in, öppna dörren, släppa in solsken och släcka lamporna, va. Och därför tycker jag att det är så himla tråkigt att du ringde så här sent. Hade du ringt samma tid i förra året, då hade jag kunnat sagt till dig, ja vad bra, jag är med på tåget alltså. För det här fungerar ju som så här då, så att jag ändrar ju inte på det avtalet som du har idag med Vattenfall då. Utan självklart, vi kollar ju upp hur långt du har kvar. Sen som jag sa då, så hör vi av oss ungefär 2 månader innan det är dags att förnya det och skaffa ett nytt avtal. Ja. Och sen väljer vi att ta vår hjälp, då sköter vi allting med övergångar och så vidare, med förhandlingar. Och så länge som du är medlem då, så kommer vi sköta allt. Så det är ingenting som du behöver tänka på då. Nej. Samtidigt som vi har fått bort fakturor och årsdagen. Jag gör så här. Kan du ringa mig samma tid, samma plats om ungefär 14 dagar? Så ska jag ge ett besked om jag kan vara deltagare i den här aktionen. Jag kan ge besked idag. För vi sitter ju i en liten styrelse i ett litet mörkt rum och bestämmer sådana här saker. Och det gör vi bara var 14 dag. Och nu har det precis gått 14 dagar, så nu gör vi det igen om 14 dagar. Okej. Kan du ringa om 14 dagar så är det välkommen. Så kan jag ge dig ett besked då. Ja, men kanon, vi hör om 14 dagar. Kanon, puss. Ha det fint. Hej.